Vi är tillbaka på Träkvistavallen i Ekerö. Idag så är vi här på Bauer Event. Då, vi har Bauer där borta. Samarbete med Hockey Gear. Och vi har även en och annan överraskning som kommer under träningspasset. Så häng gärna med. Det är Viggans 04 som har vunnit en tävling som Hockey Gear hade. Så de vinner en träning. Men de får testa på grejer gratis. Där ser vi en annan klubba. Så har vi Tim Alfredsson här. Hej Tim. Tjena. Träningen kommer alltså alldeles strax börja. Vi kommer ha en ganska lång live idag så att vi ber gärna stanna kvar så länge som möjligt. Tim, kan du ta det igen? För nytillkomna tittare, vad gör vi här? Vi är här på ett Bauer Event. Där via Bauer och Miss Hockey Gear så har Vigbyholms Team 04 vunnit en träning med oss. Där de får testa ut lite klubbor och utrustning från Bauer också. Sen kan det komma lite fler överraskningar under ispasset. Så vi bara hänga kvar, titta noga. Jajamän. Så att som ni ser här så är det många med nya Bauer-grejer. Mycket hjälmar, klubbor. Så det är alltså Bauer där borta som lånar ut. Börja bara att jobba med ytterskär hela vägen upp till bortre på. Så vi startar här. Så kommer vi på långa fina skär. Hitta. Bland tillbaka till bortre på ytterskär. Kom upp, skär upp. Thank you.
skulle vi jobba med då? Då flyttar vi blicken. Vad skulle vi jobba med här nere? Då flyttar vi loppen och pucken. Vi kommer att ha redan nere med pucken. Så kommer vi jobba med ganska snäva svängar hela tiden. Vet ni någon här i Sverige som är grymt bra på att hålla farten i snäva svängar? William Nylander. William Nylander, ja. Om ni vänder på huvudet. Bra grabbar! Tjena! Bra! Bra idag? Ja! Ni har lite stickor? Ja! Vad kallar du? Har ni fått dem än? Nej. Oj, vad kul! Eller hur? Det var en sjukt bra gissning. De fick gissa vem de trodde har bäst förmåga att behålla farten i tajta svängar av oss svenska hoppspelare. Och gissa om dig direkt. Bra hörni, det är lite roligare nu. Ja. Härligt. Så här kommer vi jobba med lite teknikslimma. Det kommer faktiskt vilja på basen lite grann övervisa, ge lite tips och tricks. Där vi kommer jobba med just tajta svängar med puck. Och jobba med lite där vi flyttar pucken och kroppen. Så vi startar med att åka en tajt sväng här. Försöker bara vara farten den här vägen runt. Samma sak med alla andra hållet. Vi kommer ställa ut en liten bänk där vi bara ska jobba med att flytta pucken. Så du fintar höger, går vänster in, kliver upp. Här uppe. Man måste så Omarks straff som man gjorde här nu i snörrunken. Den kommer vi testa här på blå. Man får göra hur man vill med pucken. Men vi ska göra en spinorama på blå. Vi försöker bevara puckkontakten. Komma upp, tight sväng. Och hur fintar du här? Vad fintar du höger i? Vänster. Vad tror du här? Fintar du här? Då fintar vi vänster. Går höger. Flytta då pucken först, sen flyttar vi pucken långt åt andra hållet, trampar runt. Sen kommer vi komma in och jobba med en glidsväng. Det gäller att få framknät. Samma sak här, glidsväng. Här kommer vi hoppa över. Försöka få pucken med oss. Här ska vi försöka öppna upp höfterna. Vända ryggen in mot, öppna upp höfterna. För att sen trampa runt. Här får man gå valfri sida in och så gör vi ett mål. Så vi kommer göra så här, vi kommer ställa ut den här banan. Så tänkte jag, William får visa. Får jag visa? Då får du visa. Jag är inget mer på vad vi ska göra. Jag ställer ut banan. Vi tar det där. Bra, behöver inte visa att du har nu ett proffs. Bra hörni. Så jag har lagt fram lite material. Så här ska vi ställa ut. Kan ni berätta lite vad ni gör här idag? Vi är här och avslutar en tävling, Bring the Boom, som har varit på sportringen i hela Sverige. Och det är ett lag som har vunnit den här upplevelsen, samt klubbor till hela sitt lag. Det gör vi här idag. Härligt. Liten surprise med William där också, det är kul. Ja, ganska bra surprise. Det är ganska bra. Thank you.
jag. Jag kommer inte ihåg hur jag ska göra. Ska vi hoppa hit eller? Här har vi alltså en liten teknikbana som leds av William Nylander som får visa hur man gör. Sen får grabbarna ta efter. Vad har vi fokus på idag, Tim? Idag har vi fokus på att flytta kropp och puck här nere med William. Och där jobbar vi med något som han är fruktansvärt bra på. Det är ju skarpa svängar, bevara farten när man kommer ut. Den farten vi har byggt ut när vi kommer in mot kurvan vill vi bevara när vi kommer ut. Och det är han fruktansvärt bra på. Så här har vi en liten teknikslinga med både syskoteknik och klubbteknik. Där vi jobbar med att flytta kropp och flytta puck. Och här nere jobbar vi med att flytta blicken. Där jobbar vi med spel och vi har samma färg. Men eftersom att de här känner varandra så pass bra så är inte det något problem. Utan då kör de. Och då blir det så att de har gjort mål på den här sidan genom att åka genom däcken. Man passar fram till däcken och har en som transporterar pucken genom. Då vänder man direkt och så ska man mål på andra kast. Så man byter sida vid mål direkt. Spännande. Så det jobbar vi med just nu. Härligt. Tack för det. Det var så lite. Vi avslutar härifrån nu och tackar för att ni kollade. Vi får se om vi kommer tillbaka senare. Tack så mycket!